här lilla plantan är oerhört viktig globalt sett och i Östersjön. Den bildar enormt stora vidsträckta ängar på hela norra halvklotet. Från Japan till USAs ost- och västkust till Portugal, Grönland, Island och så vidare. Den heter ålgräs och den har varit fokus för forskning i säkert snart 50 år. Varför ska vi bry oss om en sån här liten planta då? Den här bildar ett helt unikt ekosystem i alla världens hav. Vilket kan jämföras med korallreven, mangroveskogarna. De tar upp och binder näring, koldioxid. Det som är dyrt att handskas med, till exempel att hitta ett kvävereningsverk som går gratis, det är ganska svårt. Men de här binder alltså näring i sedimentet och koldioxid i form av kol, partikulärt organiskt kol. De är viktigare kolsänkor än regnskogarna på många områden. Sen förser de oss med en stor tjänst i och med att de stabiliserar kustsediment, vilket är viktigt i många regioner. Där vi förlorar de här ängarna så eroderas stränderna oftast i oigenkännlighet. Det har skett bland annat i Danmark. Sen är de viktiga för fisk, som är en stor viktig fråga i många i-länder och u-länder framförallt. Den födoresurs som de här erbjuder för fiskarna mäts ju i miljoner dollar per hektar och år. Globalt sett förlorar vi ungefär en fotbollsplan varje timme av de här miljöerna. Därför är det jätteviktigt att vi försöker skydda och förstå och göra mer forskning i de här miljöerna. Så det har föranlett att vi har gjort en flera år forskning, allt från grunden egentligen i Finland och Norden och norra Östersjön. Vi vill veta var de finns, de här ängarna, för att kunna skydda dem. Vi vill veta vad de har för funktioner. Vi vill veta vilka djur som finns där. Och sen vill vi veta hur själva ekosystemet fungerar. Allt från fiskar, fåglar ner till millimeterstora ryggradslösa djur. Just nu är Åbo Akademi med i ett stort globalt forskningsprojekt som heter Zostera Experimental Network. Och Zostera är den här arten, eller släkte egentligen, den här arten heter Zostera marina. Det här nätverket har flera målsättningar. Det är dels att vi ska försöka generellt förstå hur de här systemen fungerar på olika ställen på jordklotet. Och det som är unikt med det här nätverket är att vi gör alltså experiment i den här miljön i 13-14 länder samtidigt över hela norra halvklotet. Så vi har partners för tillfället i Vita havet, i Kanada, Alaska, Virginia, Portugal, Norge, Finland, Sverige och så vidare. Och poängen med de studierna är ju det att vi är intresserade av att se hur reagerar de här ekosystemen på näringstillsats, hur reagerar de på förändringar i födoväven. Till exempel när vi överfiskar ett ekosystem och tar bort den stora fisken från spelplanen. Vi är också intresserade av att veta hur stark fiskarnas roll i det här systemet är. Vi gör experiment med konstgjorda beten ute i de här ängarna och levande beten, och så tittar vi på hur mycket fisken betar i de här, på de här djuren som lever i de här systemen. Så det som vi gör då är att alla partners som är med i det här nätverket, vi får en jättestor låda på posten full med utrustning, så att all utrustning är lika i alla länder. Idag har vi varit ute och jobbat med ett experiment där vi tittar på hur mycket äts av ett standardiserat djur, till exempel. Om vi torkar bläckfisk och sätter ut det, hur mycket äts upp? Då går man ut och dyker, placerar ut byte på bottnen. Nästa dag är man tillbaka och ser hur mycket har ätits upp av det vi satt ut igår. Det är helt konkret. Sen räknar vi hur många som här hade fänns i en ruta. 10, 20, 30 eller 100. Skriver upp det på ett papper under vattnet. Ser hur mycket drivande alger där finns. Och sen tar vi ett prov av det här med oss hem för att vi ska kunna beräkna vad de här rötterna väger och vad bladen väger och hur långa de är. Så att det här är ett 4-årigt projekt, väldigt ambitiöst. Checka in zen.org.